hennes restaurang tar hon här. Ja, jag har köpt jordgubbar. Jag ska köpa väska. Här är väskgalningen igång igen. Hej du. Ja. Ja. Ska vi hitta ut igen? Jag säger ni väskvarje så. Hitta den. Tycker du om den? Jag vill ha snygg vad du tycker om den själv så. Det är för stor och sånt. Glasskasken som är sanna. Kör! Vilken då? Hallå? Jag har hittat den här. Ja, det kommer här. Ja. Ja. Det är skönt väder idag ju. Fast det regnade så in i bombusen var så. Ja, det är det. Ja, det är det.